Då har vi kommit till min tur här och vi ska fortsätta lite grann här med Guds ord och med betjäningen en liten stund. Vi har redan fått en mycket härlig och stark undervisning idag om döden och uppståndelsen och uppståndelselivet här tidigare i den här sändningen. Och nu ska vi fortsätta. Vi kommer att ta en liten annan rutt nu. Vi kommer att gå på lite grann mer och försöka betjäna kring de här olika bitarna och liksom försöka implementera det. Kraft är ju till för att upplevas, för att erfaras, annars är det inte så mycket värt med det. Och Paulus säger ju faktiskt, när han talar till korintierna, så säger han att Guds rike består ju inte av ord, utan det består av kraft. Då menar han inte att orden är betydelselösa, annars hade han ju inte själv predikat. Han menar bara på att om inte orden leder till någonting som berör ditt liv, som förvandlar ditt liv, som på något sätt där orden översätts i någonting som du kan leva i, så är det inte Guds rike som har kommit. Och därmed kan vi också säga att det finns liksom en skillnad mellan vad vi skulle kunna säga för en mer betraktande ideologi eller religiös åskådning. Så där vi kan dela mycket fina tankar och där vi kan liksom, där orden och där sakerna vi har tillsammans kan ge ett betraktelsesätt. Och jag har ju själv varit med i väldigt hög grad och upplevt mycket förkunnelse inom kyrkan, skulle jag kunna säga, som jag mer skulle betrakta som just en betraktelse. Och jag säger inte det för att på något sätt tala nedsättande om något eller någon sådär, men ibland så kan man känna sig där att det blir lite mer av ett symboliskt slag, och att man det liksom blir mer tankarna kring en sak som är värdefulla än själva liksom innehållet i det hela. Och så som jag tänkte göra just nu, vi får se om den idén håller här de här minuterna, men så som jag har tänkt mig i alla fall, så har jag tänkt att vi skulle läsa några bibelord här. Vi skulle liksom reflektera någon minut över den verklighet som finns i det bibelordet, och sen så ska vi ta och bedja över det och liksom förlösa det, så att du som lyssnar och tittar på detta verkligen kan få uppleva det som det talas om i de här texterna. Och den första texten jag tänkte läsa nu, det var från Första Korinthierbrevet 15. Och Första Korinthierbrevet 15 kan man ju säga är ju uppståndelsekapitlet framför alla andra. Paulus börjar det här kapitlet att tala om liksom hur han har sett Kristus, hur det gick till när Petrus och sen apostlarna och sen alla andra liksom upplevde och såg Kristus, och mer än 500, vi hörde det citeras här tidigare. Och sen går han vidare på att försöka då beskriva hur viktig och central uppståndelsen är. Och sen går han över till att försöka förklara då liksom vad händer vid uppståndelsen och hur kommer det att se ut och vad händer med våra kroppar och hur ska vi tänka kring de här bitarna. Ja, onekligen fanns det i Korint mycket tankar kring de här bitarna, kring uppståndelsen och vad det handlade om. Vi vet ju att här har vi att göra med en kyrka som är väldigt, väldigt ung. Den har inte flera tusen år av teologisk tradition och diskussioner och kyrkomöten och bibelskolor och olika saker. Och de hade ingen skriven bibel heller. Så förstås så fanns det väldigt mycket. Men vi kan se här nu i Första Korinthierbrevet 15, när Paulus skriver här i vers 13, Första Korinthierbrevet 15 och 13 börjar här nu, då säger Paulus här: om det inte finns någon uppståndelse från de döda, då har inte heller Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, då är vår predikan meningslös och er tro är meningslös. Lägg märke till den här saken nu, jag vill bara säga det här på en gång, att hur rakt på sak Paulus går på de här bitarna och hur viktig den här händelsen vi nu talar om här idag, uppståndelsen och dess kraft, är. Då står vi där som falska vittnen om Gud, eftersom vi har vittnat mot Gud att han uppväckte Kristus, som han inte har uppväckt, om det verkligen är så att de döda inte uppstår. Om de döda inte uppstår, har inte heller Kristus uppstått. Men om Kristus inte har uppstått, då är er tro meningslös och ni är ännu kvar i era synder. Då har också de som insomnat i Kristus gått förlorade. Om vi inte
om vi i detta livet sätter vårt hopp endast till Kristus och han inte har uppstått, då är vi de mest beklagansvärda av alla människor. Men nu har Kristus uppstått från de döda, som förstlingen av dem insomnade, säger Paulus där. Ja, vi kan börja med den här biten bara och slå in det här faktumet väldigt starkt. Uppståndelsen, att Jesus dog, okej, det är ju inte ovanligt att en människa dör. Men att han uppstod, vilket ju är en suverän engångshändelse från Gud Fader, det är en själva grundstenen i den kristna tron. Och Paulus håller inte med moderna, ska vi säga, psykologer eller psykoterapier och säger att tron, ja, det är bra att ha en tro. Det är fint att ha en tro. Och jag säger i och för sig ingenting emot det. Tro är alltid bra på ett sätt, att ha en tro sådär. Men utifrån det perspektivet spelar det ingen roll vilken tro man har, utan att man har en tro. Men Paulus är absolut inte inne på det spåret. Han tycker absolut inte så. Han säger så här: om det är så att inte Kristus har uppstått, då är tro meningslös. Och då skulle jag säga till dig, om inte Kristus har uppstått, då ska du stänga av på en gång det här programmet och så ska du ägna dig åt något annat. För då sysslar vi med meningslösa saker. Då håller vi på med saker. Vi är bara larviga, löjliga människor som står här och jamsar och tramsar om någonting som egentligen inte är på riktigt. Vi är helt enkelt bara låtsas. Vi har kommit in i en liksom låtsasvärld på något sätt. Men vi tror inte att det är så, utan det är som Paulus har sagt, nu har Kristus uppstått. Och det är inte någonting som vi säger bara för att jag måste ha rätt. Det får inte vara så att det är fel i mitt liv. Det här är ingen Kristina från Duvemålasång eller vad hon heter för någonting som de har skrivit. Så att, du måste finnas. Nej, vi menar på att det här är ett historiskt faktum. Att Jesus har uppstått från de döda och han lever idag. Och vad innebär det egentligen nu när det här kommer? Vad innebär det för oss? Ja, Bibeln säger nu att, att när det här händer, att Jesus uppstår från de döda, då börjar någonting komma in i ditt och mitt liv som är av en helt ny art. Och en av de grundläggande sakerna som kommer in i ditt och mitt liv, möjligheten till det, är det som vi kallar för hopp. Alltså hopp. Att det finns en framtid. Det finns en möjlighet. Det finns någonting framför allt det. Och ingenting har en så potential att föra in hopp i ditt liv som det här faktum att Jesus har uppstått. Därför att det betyder att vilken sten som än har rullats framför ditt liv, så kan den rullas bort. Om stenen som höll Jesus inlåst i döden har rullats bort, då finns det ingen sten i ditt liv som inte kan rullas bort, vad helst det är. Vilket mörker du än är instängd i, vilken hopplös situation du än befinner dig i, vilken uppgivenhet du än befinner dig i, så proklamerar det här budskapet om Jesus som uppstånden att den stenen kan flyttas. Den kan flyttas ur vägen och du kan få en ny möjlighet, en ny chans med Gud. Jag minns... vi ska bedja för det här strax. Vi ska bedja för att hopp kommer in i ditt liv. Det är så viktigt. För hopp har också att göra med drömmar. Det har att göra med ditt livs syfte. Det har att göra med att du kan se dig själv i Guds kontext, i Guds sammanhang. Du kan förstå vad han har tänkt om dig och vad han vill om dig. När du är utan hopp så finns det inget syfte med ditt liv. Och då kan du nästan ta slut på livet, så att säga. Men när du har hopp, så kan du komma vidare. Och där hoppet gäller både i den här världen, men ända in i döden och till nästa steg. Men jag kommer ihåg i alla fall, jag var och betjänade på en plats. Det var en hel del år sedan nu. Och jag bara kom att tänka på det här idag. Och jag var på ett bibelstudie, kan man säga. Eller jag var inbjuden då till en plats. Och det var en man som hade bjudit in mig speciellt dit. Och det kanske var en 20-30 personer där. Något sånt där, kan minnas. Så jag undervisade på den här platsen. Och i slutet av mötet så bad jag för människorna. Då hade det kommit en ung kvinna, en ung tjej där.
20-årsåldern kanske. Och hon kom in och var med på det där. Och när vi bad så fick jag ett kunskapens ord om henne. Och jag började bedja för henne och profetera över henne en lång stund, kanske 15 minuter eller något liknande. Sådär. Och det som jag beskrev, jag kommer inte ihåg detaljer kring det här för det var så många år sedan. Men det jag beskrev i princip var att hon var inlåst i sig själv. Hon hade en otroligt hopplös situation, att hon bar på självmordstankar. Det här var ingenting som man kunde se på utsidan självklart. Men det var liksom det jag fick. Jag bad ut de här bitarna över henne, talade ut det över henne. Och hon grät och hon mötte Gud så otroligt starkt, berättade sedan för då att hon hade just brottats med det här i ett sånt otroligt mörker i sitt sinne, en så otroligt instängdhet. Och den här tjejen var uppvuxen i ett kristet hem, hade fina föräldrar, hade en bra tillvaro, men hon hade liksom blivit instängd i de här sakerna och fina hade så att säga lurat henne. Hon var inne i en djup depression och självdestruktion på något sätt. Och då kom hoppet in genom de här orden där Gud sa, du behöver inte vara instängd i det här längre. Och hon liksom fick ett väldigt möte med Gud och nytt hopp kom in i henne. Och faktum var att jag döpte den här tjejen ett antal år senare också till Kristus. Så det var en verklig förmån att göra. Men vad jag försöker säga till dig just nu, det är att vilken situation du än befinner dig i idag, och många är utan hopp, många känner en hopplöshet inför livets liksom olika utmaningar på olika sätt, och många har kanske inte en total uppgivenhet, men de har uppgivenhet och hopplöshet på vissa områden av sitt liv, så vittnar just uppståndelsens kraft om att den här stenen som blockerar din väg kan rullas undan. Gud kan komma in med ett nytt hopp i ditt liv. Och det är en sån otroligt värdefull situation, värdefull upplevelse och erfarenhet och kraft som kan komma in i ditt liv genom det här. Och det är det som uppståndelsen, det är därför Paulus också säger så här, det är meningslöst, vad vi håller på med meningslöst annars, för ingen kommer att uppleva något verkligt hopp. De som har dött Kristus är fortfarande förlorade, de är fortfarande döda, det finns ingenting med dem. Men nu har Kristus uppstått som förstligen från de döda, det vill säga att det kommer andra efter honom. Och därför så är det också så att du kan ha stort hopp. Jag vill bara tala till dig just nu och se dig in i dina ögon. Jag ser dig inte just nu i ögonen, men i mina ande så ser jag in i dina ögon. Jag vill säga till dig, det finns hopp för dig. Vilken situation du än befinner dig i, var helst du har givit upp, så finns det hopp för dig. Ta tag i det hoppet just nu. Uppståndelsekraft kan komma in i dig. Så låt oss be, bara någon minut här innan vi fortsätter. Fader, jag bara tackar dig just nu för det hopp som kan komma in genom den kraft som är förlöst genom Jesus Kristus. Jag bara tackar dig Fader för det hopp som bara bryter dödens makt. Jag ser människor just nu som är bundna av uppgivenhet. De har liksom gett upp olika situationer. Jag ser dig, det finns du där som har varit kallad av Gud. Du har verkligen haft någonting på ditt liv, men saker utvecklade sig inte som du tänkte. Och du gav upp hoppet om att kunna tjäna Gud på det sätt du hoppades på. Men idag säger Herren till dig, det finns nytt hopp för dig. Och du ska resa dig upp i det här hoppet. Den sten som har kommit framför ditt liv och din tjänst ska rullas undan. Det finns någon som har brottats väldigt starkt. Jag såg det här innan. Mötet också. Det finns flera människor som brottas väldigt starkt med tungsinthet. Med liksom en känsla av stor meningslöshet i livet. En upplevelse av att inte deras liv har något syfte, någon mening. De bidrar inte med någonting egentligen, utan de försöker bara överleva. Men Herren talar till dig den här stunden och han säger till dig, den här stenen ska rullas undan från ditt liv. Och i Jesu namn så talar vi nu att de här stenarna ska rullas undan. Jesus sa till och med att vi ska tala till berget och det ska kasta sig i havet. Och att vi ska få det vi tror. Och nu tror vi att det här berget som gör att du är instängd i dig själv. Du är instängd i ditt eget. Du liksom känner dig meningslös och hopplös. Och du upplever att du inte har något bidrag att ge. Och du får ingen chans till det heller. Det är ingen som vill ha dig, upplever. Det är ingen som tar emot dig. Det är ingen som är intresserad
intresserad av vem du är och vad du har i ditt liv i Jesu namn. Just nu så proklamerar jag en frihet för dig. Att nytt liv, nytt hopp, ny inspiration, ny livslust, ny entusiasm kommer in i ditt liv den här stunden. Och förvandlar dig inifrån. Den kraften är förlöst genom Jesus just nu i det här ögonblicket. Så det proklamerar vi just nu. Jag ser också någon som har brottats väldigt starkt med familjekriser, med ditt äktenskap. Du har i princip gett upp. Du tycker att du har försökt allting. Det blir bara fel hela tiden. Du är beredd att ge upp den här biten. Jag ser också dig, du som har relation som har kraschat. Som liksom var i en relation men den kraschade. Och nu tänker du att nu är allt hopp ute för att du skulle kunna få en ny relation och du skulle kunna få det här att funka. Nu vill jag be för dig, jag talar ut över ditt liv att den här hopplösheten och uppgivenheten, det finns också den som känner just nu sig väldigt oattraktiv, väldigt att du inte är värd att bli älskad av en annan person, att du är ingenting att ha. Du liksom upplever dig själv som en sophög, som någon som inte alls är värd att ta sig emot eller älska eller omfamnas. Och därför har du inte lagt någon kraft på dig själv. Du lägger ingen kraft på att så att säga vara attraktiv. Du lägger ingen kraft på att vara därför att du har bara gett upp på dig själv. Och du har förlorat slaget om dig själv och din självbild så att säga. Men Herrens ande talar till dig just nu. Och säger, res dig upp. Han talar till dig som han talade till Gideon en gång. Du mäktiga stridsman kvinna. Res dig upp. Jag har berett ett annat liv för dig. Och det som du drömmer om, det du längtar om. Ditt hjärta kan få uppfyllas av den saken. De sakerna, de drömmarna just nu. Så jag talar dig in i ditt liv just nu. I Jesu namn. Vi tackar dig Herre. För att du verkar just nu i alla de människor som sitter. Lyft dina händer inför Herren nu. Ta emot. Bara. Ta emot. Du vet, det behövs ingenting. Bibeln säger bara så här att det enda du behöver för att få tag i det som Gud vill, det är bara ett par enkla saker. Det är på öron. Om jag talar nu så även om inte du har öron nu så du hör, så räcker det med andliga öron om jag säger. Du behöver höra, behöver få till Guds ord och sen behöver du tro. Som bara betyder inte att du har en speciell mental inställning eller attityd, men som betyder att du böjer dig inför det här ordet. Du tillåter det här ordet att ha auktoritet över det. Du tillåter att det som det här ordet talar över dig är sanningen framför dina erfarenheter, dina tankar, dina upplevelser, din historia så att säga. Så om du bara har de sakerna så kan du ta emot det här just nu. Och det kan börja verka med stor kraft in i ditt liv just nu. Okej, tiden rullar på här. Och man bara känner att inspirationen kommer här. Men jag vill bara läsa ett bibelord till, jättekort. Jag ska inte utlägga det bibelordet alls. Utan jag bara ska ta det som en språngbräda för att be mer för dig. Just för jag känner att det är det som är på behovet just nu. Och var koncentrerad nu. Var med. Ta emot. Lyft dina händer. Gå inte någon annanstans just nu. Utan låt den helige ande betjäna dig just nu. Jag vet att vi inte sitter i en lokal. Det finns alltid dynamiken i samma lokal. Och liksom man känner smörjelsen och närvaron i rummet. Men just nu där du är. Så bara vet jag att den uppståndne Jesus är tillsammans med dig. Och han verkar i dig. Och hans kraft är tillgänglig för dig. Och jag är bara övertygad om att vittnesbörd ska stiga upp från den här stunden. Det här ögonblicket då du bara upplever Guds kraft i hopp och tro och möjligheter. Men nu ska vi be om en annan sak. Paulus säger så här i Romarbrevet 8. Så säger han på det här viset. Om hans ande, det vill säga Guds ande, som uppväckte Jesus från det döda bor i er. Okej. Så om du har tagit emot Jesus Kristus som din personliga frälsare och vän, du har sagt till Jesus, jag tror på det du gjorde för mig, jag vill ta emot det i mitt liv. Då kommer Guds ande in i dig. Då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra också era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. Okej.
Jag förstår att det här ytterst handlar om uppståndelsen. Våra dödliga kroppar, det är våra biologiska kroppar som på grund av synden, det hörde vi också här att Olof Edsinger talade om tidigare. Han sa att liksom när synden kom in så kom döden in. Hade inte synden kommit in hade vi kunnat fortsätta leva fullkomliga liv. Men nu har synden kommit in och därmed har våra kroppar blivit dödliga. Och det stöter vi alla på vare sig vi är troende eller icke troende på något sätt. Men det finns en skillnad för den som är i tron. Det är nämligen att den här anden som Gud ger genom på nyttfödelsen har kommit in i oss. Och då har våra dödliga kroppar fått liv i oss. Och han ska göra dem levande i oss. Och då kommer det att ske att en dag så kommer vår kropp att uppstå. Men jag menar på, och det tycker jag Bibeln vittnar väldigt starkt om, att den här anden som bor i dig är verksam i din kropp redan nu. Och vi ser det på olika sätt i bibelordet också. Hur Gud genom sin kraft helar, upprättar och befriar människor som är i den här situationen redan nu. Så att den här uppståndelsekraften som är förlöst, den finns i oss, den bor i oss även i våra dödliga kroppar. Det kommer att leda till vår uppståndelse, men den finns redan deponerad i oss. Och du kan läsa samma sak i Efesierbrevet kapitel 1 om du vill. Jag slår inte upp det just nu, men i 1:18 står det att våra andliga ögon ska öppnas. Att vi ska se att samma kraft som verkade i Kristus när Gud väckte upp honom från de döda verkar också i oss som tror. Så just nu ska vi bedja helt enkelt om att Gud helar din kropp. Att den här anden som är uppståndelseanden, den ande som väckte upp Jesus från de döda, som nu bor i oss, ska börja verka i dig och i din kropp. Och vad helst du nu du har ont och smärta, om du har på ett speciellt ställe, så nu kan ju inte jag lägga händerna på dig. Det står ju, Jesus säger ju till oss att vi ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Nu kan ju inte jag göra det på grund av att jag bara har ett par kameror framför mig och du sitter där du sitter. Men just nu så vill jag bara att du lägger din hand där du är sjuk. Och jag vill att du har stor liksom, tro nu och optimism på det här som vi gör. Jag vet att ibland kan det gå slentrian i de här bitarna. Man kan säga, ja, okej, vi ber och sådär. Men jag tror verkligen att nu ska Gud verka i din kropp. Han ska hela dig just nu. Från vilken helst sjukdom som är i din dödliga kropp på grund av att synden är närvarande i den här världen. Inte på grund av din synd nödvändigtvis, men på grund av att synden är närvarande i den här världen. Så ska det här uppståndelselivet och den här uppståndelsekraften nu få verka in i din kropp just nu. Och du ska känna den här väldiga kraften som väckte upp Jesus från de döda. Att den börjar verka i dig och den driver ut all sjukdom, allt mörker, allting som håller din kropp tillbaka. All smärta ska gå. Så vi proklamerar det nu, Herre Jesus, i den här stunden. Vi tackar dig för din uppståndelse som övervann döden, synden och sjukdomen. Ditt ord säger att du tog våra sjukdomar på dig upp på korset för att vi skulle bli helade, Herre. Och detta sker också som så här, i uppståndelsen, när du reser dig upp så förlöses en kraft som ingen dödsmakt, ingen fördärvsmakt kan hålla tillbaka. Och just nu i ditt namn, precis som du har lärt oss, så förlöser vi det. Vi bara talar in, vi lägger händerna på de sjuka så som du har lärt oss, så som du har sagt till oss att göra. Så vi lägger på dem, jag lägger på dem nu, de här händerna nu läggs på dig. Okej, jag kan inte lägga dem fysiskt, men jag kan säga som Paulus, även om jag inte är där fysiskt, så är jag med dig i anden. Just nu så kopplar jag min tro till din, att du ska bli helad. Om du är förkyld, om du har ont i huvudet, om du har cancer, om du bär på en obotlig sjukdom, om du är förlamad, om du har någon nervsjukdom, om du har problem i ryggen eller nacken eller dina höfter eller dina knän, vad helst det är. Jag ser alla dessa människor framför mig just nu. Jag ser dig. Det finns speciellt någon som har problem med
sjukdomen, nu får jag inte fram namnet i huvudet, men som har det här, vet, den här sjukdomen där organen börjar lägga av på något sätt och kroppen börjar liksom, den slutar fungera på något sätt. Någon där som tittar just nu har den sjukdomen, och jag proklamerar uppståndelseliv över din kropp just nu i Jesu namn, han som är den uppståndne. Och jag gör inte det här i kraft av mitt namn, det här är inte en häftig liksom trosförkunnare som står här, utan jag talar det i hans namn som har bett mig tala det i tro över dig, och jag bryter sjukdomens makt över ditt liv. Vad helst det är. Jag ser människor som har migrän, som har haft migrän under en lång tid, och jag bryter makten av denna migrän, och jag säger, kasta dig i havet i Jesu namn, du ska inte vara där. Jag förlöser dig, du har rätt till helande och liv i Jesu Kristi namn. Jag bara proklamerar ut fullkomlig hälsa just nu. Ingen sjukdom har någon rättighet till det här templet. Jesus Kristus har vunnit seger på Golgata kors. Hans död gjorde att våra synder utplånade. Hans uppståndelse gjorde att vi kan leva i hans rättfärdighet. Vi bara prisar dig just nu för det. Så jag bara löser ut det över dig just den här stunden. Jag bara ber att Gud hela dig fullständigt, och vi tar emot det. Bara säg tack Jesus. Rör på dig nu. Det som du inte kunde göra förut, gör det, försök det. Jag tror att Herren har rört vid många av er den här stunden, och att han verkligen har gripit in, och han har liksom uppmuntrat dig. Om du har blivit berörd av Herren, så skriv in till Vision Sverige här nu, så att de också som jobbar här och kämpar för din skull liksom får ett vittnesbörd och blir uppmuntrade av vad Gud gör de här kvällarna på olika sätt, på det viset. Nej, jag vill bara säga till dig så här, att det här livet som Gud har gett dig till för dig att leva, gå inte på någon nitlott. Tänk inte att det här nu bara är ett symboliskt liv. Nedgradera inte din tro till att vara någon sån där omärkbar grej som inte liksom påverkar dig, ditt liv eller din omgivning någonting. Det här är ingen smygtro. Det märker vi när Paulus talar här i 1 Korinthierbrevet 15 och även i Romarbrevet 8. Det här är ingenting som du bara ska ha någonstans i något hörn och läsa en andakt om. Det här är ett liv som ska påverka dig helt och fullt. Den dimensionen finns tillgänglig genom den helige ande, som är den ande som verkade i Jesu uppståndelse. Samma ande, samma kraft som verkade i Jesus när han uppstod, är verksam i dig. Låt den bli verksam. Låt den komma in i ditt liv. Låt den ta tag i dig. Låt den förvandla dig. Låt den styra ditt liv fullständigt och helt. I Jesu namn så ber vi om det just nu. Så jag vill bara önska dig en otrolig stor välsignelse. Jag vill... Den här stunden innan jag avslutar, så vill jag bara säga till dig att ta tag i det här budskapet. Ta tag i den här sanningen, den är din. Du har rättighet till den. Du har rättighet att uppleva och erfara kraften i namnet Jesus. Det är han har gett dig rättigheten. Du vet att Johannes sa att åt var och en som tror på honom gav han rätten att bli ett Guds barn. Jesus har gett dig den här rättigheten att bli ett Guds barn. Så låt oss bara avsluta och be dig tillsammans innan vi går vidare i det här programmet. Det fanns så mycket mer att säga. Jag känner mig så att tiden bara käkade upp mig här. Så jag blev lite distraherad här. Men jag tror att Gud har gjort någonting i ditt liv och att du känner en uppmuntran den här. Det har varit ingen strukturerad undervisning den här gången. Men jag tror att du får uppleva Guds kraft, och det är faktiskt det allra viktigaste. Så Fader, vi bara tackar dig för den här stunden. Vi ger dig all ära för det som du gör och har gjort. Och vi tackar dig för var och en som har tittat. Bevara dem i tron och hjälp dem. Vi ber om det i Jesu namn. Amen.